Sådär, det var Slowfox idag, gissar jag. Slowfox som gäller idag, och jag måste ju säga att det är den härligaste, den vackraste, mest eleganta dansen jag har fått uppleva hittills. Men utmaningen för oss, och i synnerhet för mig personligen, handlar om att gå från Duracell-kanin till att bli en långsam räv. Och sjunga långsamhetens lov. Hur klarar hon det? Galant. Jag är jätteglad. Han får betalt. Nej. För att säga de här sakerna, skojar. Nej, men jag tycker vi har gått framåt så hemskt när vi har verkligen avancerat och utvecklats, tycker jag. Jag är jätteglad, jättestolt och ser fram emot fredag. Hon får verkligen visa upp det. Och hur är hon som adept? Fantastisk. Vi har kul varje dag, vi svettas, jobbar hjärnet. Och överhuvudtaget helt fantastiskt. Och jag gnäller inte när det gör ont, för just nu kan jag säga att jag har ont i hela kroppen. Det jag säger, måste älska smärtan. Ja. Älska smärtan. Så att jag gnäller inte. Jag är rätt stryktålig, men nu känner jag att jag knappt kan andas, för det gör så ont i revbenen efter de här lyften som vi försöker presentera imorgon. Så att ja, det är tufft. Ja, det var en hel del flygande. Du är inte höjdrädd? Jo, jag är faktiskt väldigt höjdrädd, måste jag säga. Och är till och med en sån tönt att jag aldrig åker fritt fall och berg- och dalbanor. Men nu ska jag flyga upp i den här killens arm, och jag vet inte riktigt hur det ska gå. Men jag gör allt för att vi ska få gå vidare till samban nästa vecka, som jag verkligen längtar efter. Mm, det ser vi fram emot. Men hur är det, dagsformen då? Nej, men jag har lite ont lite överallt, men dagsformen är på topp. Vi kommer kämpa som 17. Vi hoppas verkligen på tittarnas stöd och röster, eftersom alla har ju förstått att vi inte ligger, är liksom främsta favoriterna hos juryn. Men du har fått en tröja också. Jag har fått en tröja av en tittare som har skickat. Det är jättegulligt. Och det står, vad står det? I'm not going to teach you how to dance. För jag är verkligen inget dansproffs eller någon danslärare. Det är han som lär mig dansa. Jag är bara en elev. Men jag är en väldigt tacksam elev. Jag tycker det är kul. Och du är uppenbarligen glad för tröjan. Jag är jätteglad. Jag är jätteglad för allt jag får, liksom. Allt stöd och all uppmuntran och alla små presenter jag har fått hittills av tittarna. Så jag vill tacka, och läsarna kanske man ska säga. Så det vill jag också tacka för, verkligen. Utan er hade vi inte stått här idag.